300, vänster till Dalsjön, sjuk, mellan diken. Sjuk, sprätt, break, 650. 150 grön, 20, 6, 60, höger 2, 60. 60 efter grön, höger 2. Litet grön, 20, front, öppen höger 1, 50. H0 vänster till höger 5, minus front, till höger 5. Grön, 30, vänster 5 plus 80, vänster 5 halv lång 40, vänster 3 minus 50, höger 4, höger 5 till vänster 5 minus 50, höger 5 minus, öppnar ny för över grön, sten, varningssten ytter till kort, höger 2 minus i vägskäl. Vänster 5 till höger 4 plus, till vänster 5 minus, kings, 200, litet grön till vänster 4 minus, nyper i höger 5 minus, över grön, 30, 2-0 höger i vägskäl. Vänster 4, 50. Vänster 5, smalt, 120, höger 2 minus för din dada. 50, grön till vänster 2 minus, i uppsten inner, grön ner, vänster 5, till höger 4 minus. Se upp smalt, till vänster 2 plus, nyper något, vänt höger 5, över höger 5 minus, över grön, vänster 6, 40. Vänster 5, till höger 5, till höger 3 minus, vänster 5, 120, kort höger 1 i vägskäl, dubbelvarning, trångt, till vänster 4, nyper över grön, till höger 3 minus, till vänster 3 minus över grön, höger 5 minus, till vänster 6 över grön, till vänster 3 plus, till höger 5, 60, höger 4 plus, till vänster 4 plus, över grön omgående höger 4, höger 4, vänster 5, halv lång över litet grön, se upp H0 vänster i vägskäl, 120, höger 3, höger 3 till vänster 3 minus, 100, höger 4 minus, vänster 2 plus, 50, höger 4 plus, till vänster 2 minus, till höger 4 plus, 50, vänster 4 plus, förbi vägskäl, höger 2 minus, vänster 3 minus, höger 5, 50, höger 5, 40, höger 5 minus, till vänster 3 plus, till höger 4 minus, till vänster 5, 80, höger 5, till vänster 500, öppen höger 1, vänster 5, till vänster 2 nypen, till höger 3, till höger 5 över grön 40, uppe vänster 1, uppe vänster 1 plus 40, höger 2 minus, sten inner 40, höger 2 minus, se upp sten inner, till vänster 2 minus, till höger 2 minus 30,
Höger 5 minus 40. Vänster 4 minus 80. Vänster 3 till grön i höger 2. Se upp trångt till vänster 4. Vänster 4 minus halvlång i grön. Höger 2 plus. Ner mot nyp något. Till vänster 4 plus. 30 höger 4. 30. Vänster 3. 30. Grön översprätt. Höger 2 minus. Halvlång. 30. Vänster 2 minus. Till grön i vänster 5. Höger 5. Till vänster 5 minus 30. Höger 2 minus. Ner. Vänster 2 minus. Höger 4. Stupsten inner. Höger 3 minus. Till vänster 3 minus. Öppnar. 30. Höger 4 minus. Öppnar och nyper 2. Till vänster 4 plus. Över lite bra. Höger 5 minus. 60. Vänster 5. Höger 3. Vänster 5 minus. Till höger 5 minus. Till vänster 5. Halvlång nyper 3. Sten inner. Till höger 2 minus. Höger 5 över krön. 80. Höger 6. 80. Vänster 6. 120. Vänster 5 över litet krön. 100. Kort vänster 2 minus. 40. Vänster 5 till höger 4 minus. Vänster 4 plus. 40 höger 3 öppnar och nyper. Vänster 4 öppnar förbi vägskäl. Till vänster 5. Till grön. 50. Höger 6 till vänster 6. Ner. Höger 5. Från kort vänster 1. Vägskäl. Höger 6. 300. Höger 1. I vägskäl. Inter. 400. Vänster 3. Förbi vägskäl. 550. Grön 400. Vänster 1 i vägskäl. Trångt. Till grön. Grön 150 förbi lada, höger 1 i vägskäl. 150 är hårnål vänster i vägskäl. Se upp mellan diken 60. Vänster 5 vid litet grön. Vänster 5. Höger 4 plus är upp mellan trän. 50. Höger 2 plus. 150. Vänster 5 minus. Över krön. Nyper 4. Omgående höger 1. I vägskäl. 40. Höger 5 minus. Över krön till mål.